Varsågod. Tack. Jag ska börja med att säga tack så hemskt mycket till media för att ni med så otroligt kort varsel kommer när AIK bjuder in. Det uppskattar vi oerhört mycket. Det är viktigt för oss att få vara med och berätta saker tillsammans med er. Jag vill också passa på att tacka Svea Ekonomi som är en av AIKs huvudpartners för att också med kort varsel tillhandahålla de här fina lokalerna för oss att träffa er i. I övrigt så har jag ju inte tänkt berätta så mycket, för det är varken jag eller någon annan här som är huvudnumret till varför vi har kallat er, utan det berättar vår sportchef mycket bättre än vad jag gör, och självklart så har han ytterligare en person med sig, så att vi välkomnar Björn Westerström med sällskap. Hej, välkomna, kul på alla sätt. AIK har kommit överens om formerna för en övergång för Kristoffer Olsson. Avtalet är skrivet på 4 år. Enorm stolthet. AIK visar på många sätt och på många plan att vi har nått en nivå som vi har kämpat för jävligt länge för att komma till. Det handlar om att rekrytera spelare som bara med sin blotta närvaro kan utveckla klubben, klubbens sätt att spela och den nivån som vi vill spela på. På så sätt så känns det enormt spännande. Kristoffer är en grym passningsspelare, riktigt bra på att spela bollen till sina lagkamrater. Vi tror också att vi kan utveckla mittfältarnas spel i AIK att kanske göra ännu fler poäng med Kristoffer på plan. Det är våran idé i alla fall. Vi ser också fram givetvis mot att följa Kristoffer i U21 EM i sommar. Som AIK-spelare, vilket också blir en häftig ingrediens i sommar. Tror jag stannar där. Så. Då är det väl dags att förära tröjan och numret. Som då kommer att bli nummer 7 i AIK. Får vi börja med att få ta på dig den. Yes. Sådär, och sen fylla den här. Varmt välkommen till AIK. Tack. Det är inte det fantastiskt roligt. Tackar. Ja, och med detta så tänker vi att för de då som vill ställa enskilda frågor och intervjuer i cirkus 5 minuter hade Stefan Melleborg sagt, som är den som är ansvarig här inne, så går ju det bra naturligtvis, utan vi avslutar den gemensamma delen, och för de som så önskar finns det förfriskningar och fika under tiden. Så stort tack för att ni kom hit, och här avslutar vi den gemensamma delen.